Vad är era relation till ABBA? Nej, men det är ju liksom hela livet, känns det som. Från när de uppträdde och vann oss tills de har gjort sin succé med allt som har gjort efteråt. Framförallt Björn och Benny. Sådär, förlåt, ska bara fixa kameran och allting. Är du klar? Nu är jag klar. Men vad roligt, vilken är er favoritlåt då? Mamma Mia. Mamma Mia. Varför är just den låten så himla bra? Ja, men den funkar och har funkat sedan 70-talet, tycker jag. Ja, det har den. Det är nog det bästa med den. Men det är intressant, för du säger det att det funkar sedan 70-talet. Vad är det som gör att just ABBAs musik liksom håller alltid? Ja, men det är ju deras hemlighet. Det är ju vissa som kan skriva låtar som alla tycker om, oavsett generation och vilket land de är. Alltså, det är en hemlighet, tror jag, som inte alla har. Att hitta den där koden. Det är det alla drömmer om, alla låtskrivare. Vad har ni för förväntningar inför kvällens show då? Ja, alltså jag förstår inte riktigt vad som ska hända. Det ska bli jättekul. Det känns spännande. Ja. Ja. Men har ni någon uppfattning om vad det är för typ av föreställning? Ja, bara lite. Man ska inte veta för mycket. Nej. Men om ni fick välja en ABBA-medlem, vilken av dem är ni? Vem är du? Anita, ska jag säga. Agneta. Båda kanske. Ja, då kan jag vara Frida då. Varför då? Nej, men alltså, jag tycker båda de har varit häftiga. Agneta har ju en röst som är helt otrolig, tycker jag, för att hon kan sjunga i ett register som med talrösten väldigt högt upp. Så jag kommer ihåg, jag försökte alltid härma det, men det var mycket, mycket lättare att härma Frida, för jag är mer en altröst. Men du sjunger alltså? Nej, men jag gjorde ju det man sjunger med alla de där låtarna. Kan man få höra lite? Nej. Inte nu kanske? Det kanske jag vill. Nej, man sjunger du också? Tisa. Nej, det blir inget. Nej, jag ska njuta av de som kan. Ja, ni kanske kommer i stämning efteråt. Ja, precis. Då kanske vi sitter där och sjunger. Ja, tack så mycket.